Hej! Vi har här kommit till mitten på bränningen utav anagramugnen på Leksands folkhögskola. Och ni ser framför er en av eleverna som ivrigt rakar runt i glödbädden. Längst fram i ugnen så har vi ju en glödhög som är kvar. Som inte riktigt brinner upp. Och det hon gör är att yra runt den. Hon lyfter upp den och öser kring den. Och förhoppningen med det, eller rättare sagt det här är ett experiment. Precis som rättare sagt försöker göra varje gång vi bränner på den här skolan. Att man experimenterar och provar någonting nytt. Förhoppningen är att det där extra glöden som yr omkring och askan som kommer fasta på krukorna. Och att vi kommer få mer aska på krukorna än vad vi är vana vid i de här bränningarna. För aska uppe på krukorna, det är hela poängen under den senare hälften av den här bränningen. Vi är redan uppe i temperatur. Vi har tagit kägla 10 fram och kägla 8 i bak. Så vi skulle kunna sluta där. Men det här sista 1,5 dygnet, lite drygt, är bara för att bygga upp aska på krukorna. Och man skulle ju kunna bränt i 10 dygn på det här viset. Eller i 3 timmar. Och vi har väl lagt oss på någon balansgång som passar väl för skolmiljön då. Miljön inuti ugnen, om vi ska prata om den, är ju kraftigt reducerande under hela den här bränningen. Man skulle kunna tänka sig instick av att inte ryka på det här viset. Men den här bränningen har vi valt att ryka hela tiden. Så fort röken går ur skorsten, då är det dags för eleven att kasta på igen. En ganska tydlig visuell markör som ni ser. Och något som säkert hela byn har sett under den här tiden vi har bränt nu. Ja, och under de 4 timmar som varje pass har varit så har eleverna fått känna in den rytm som ugnen har. Och som de också måste spegla för att kunna stiga med ugnen. Missar man, då faller man i temperatur eller kanske till och med stiger på ett sätt som man inte är intresserad av att göra. Den här rytmen, den känner man in kanske genom att titta på skorstenen, men även ljudet på ugnen förändras. Och efter ett tag så sitter det bara i ryggraden. Man känner att det börjar bli dags. Och så som det ser ut nu, så ser det ut fram tills det är dags att avsluta. Och det gör vi genom att stiga upp lite till i temperatur, ta kägla 10 i bak. Och varpå jag kryper upp på taket som ni ser här. Och sakta men säkert täpper till skorsten. Med hjälp av de här sättplattorna då. Ja, och anledningen varför jag skjuter dem, det är ju för att jag vill kontrollera avsvalningen på ena eller andra sättet. I det här fallet vill jag ha en liten lätt reduktion och sen gå över i en oxidation. För att plocka fram de röda färger som jag är ute efter i det här fallet. Här ser ni annars ett av elevernas experiment som man gjorde precis innan avslutningen. Förvärmning av kopparna där nere och sen hystar in den rakt uppe på glödbädden. Jag tycker det ska bli intressant att se vad som händer med det här. För det är en effekt som jag har gjort många gånger åt andra hållet. Alltså tagit krukor som redan finns inne i ugnen och lagt ner dem i glödbädden. Ja, och nu får ni följa oss i det sista skedet. När allting är tillstängt och ugnen har lugnat ner sig så tätar vi med en lera och sandblandning. Och efter det här så gick vi hem. Och de flesta av oss sov nog väldigt gott efter detta. Ja, tack så jättemycket för er tid. Det var roligt att berätta om det här för er.